Jag heter Jarmo. Och jag är ju... Och är från Finland. Finland. Nu tar jag Sverige i färjan och kommer... Utfarat, men också lära er att man kan finna en pullan. Postan kan gasta. Mitä? Audio rallasu. Just niin! Kunalta murtuu kakka. Saas wow! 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 So. Satan. Orale, ho ho. Let me get this straight. I beat the piss out of your mew. And then you walk in here and you bring me more mew. You got one part of that wrong. This is not mew.